Har du talang? Ja, det är ett program från grabbarna som har snus. Erik, Filip och Patrik. Det hela startade med YouTube-kanalen Har du snus? Och det har nu resulterat i det här programmet. Har du talang? I Har du talang åker grabbarna land och rike runt i sin husbil för att hitta talanger som är sugna på att starta en egen YouTube-kanal. Finns det någon som är tillräckligt bra? Kommer de överleva resan? Vem är jag som pratar? Ja, frågorna är många och svaren de hittar du i de kommande 8 härliga avsnitten som också kommer på dig önska att det vore sommar året runt. Så nu, tryck in en saftig snus, jag håller käften och du tittar på programmet. Och välkomna till avsnitt 1. Vill du ha snus? Ja, vi tänkte lämna den här stan nu och se vad det finns för talanger här i Sverige. Och vi får väl se om Jansson överlever, det är det jag är mest orolig för. Han har en tendens att dö. Bakom kameran har vi Andreas, han är arkitekt. Han ska också med på resan. Nu ska vi in i våran husbil som står här nere. Våran fjärde medlem. Och Filip, du kanske kan berätta lite om husvagnen? Ja, husbilen. Absolut, jag ska berätta om husbilen. Det är en fantastisk husbil som har allt vi behöver i de kommande 2 veckorna. Och grejen, vad är vi ska göra egentligen? Det blir en väldigt spontan resa, men planen är ju att hitta YouTube-talanger. Ja, alltså... Filip, bilen rullar! Bilen rullar! Hoppa in här då! What? Vad fan? Den är ju i! Tog du på den eller? Lutar du mot den lite? What? För att du är så jävla tjock! Det här är vår husbil! Det står vår husbil! Ja. Okej. Okay. Vad vi ska göra är att träffa alltså lite folk som kan göra lite roliga saker. Så att nu drar vi! Okej. Okay. Mot Sverige! Mot Sherwoodskogen! Nu är vi on the road. Vår chaufför, Filip Hammarström. Han är med också. Han är legitimerad husbilschaffis. Han åkte och körde en kurs i Småland 8 veckor. Intensivkurs. Och så att jag menar, ja, det här kommer gå bra. Ny match på Tinder, grabbar. Grattis! Tack! Ska du vill ligga på den här? Vad heter han? Annie. Du bara matkortet där eller? Ja, absolut. Ja. Tack. Tack. Vill du ha ut 5000 eller? Ja, det är det. Lakan, kalsonger, lök, för Jansson älskar lök. Sprit, DVD-filmer, tandkräm, duschschampo, marshmallows, tape. Och en råttfälla. Ja. Barkmull behöver vi. Barkmull, så vi kan hälla ner i Janssons stjärt. Okej, vad ska jag skriva på... Grabometern, förlåt. Nu börjar den episka resan. Talang. Profilbild på LinkedIn. Jag suger verkligen. Åh, vi måste ju typ låta dem sitta där skitlänge. Så nej, tre röda märken. Vad ska du göra på dig för? Men jag har ju mer hår. Åh, jävlar! Jag vet! Okej, då befinner vi oss alltså i Linköping och vi ska träffa en lokal talang här som förhoppningsvis kan bjuda på lite coola tricks. Så vi drar ner till, vad hette badet? Johan Lundsbadet drar vi till. Så det är där borta. Ja, så vi går nu. Ja, det gör vi. Jag heter Ida Elofsson, jag är 16 år och spelar Linköpings innebandy. Både i Division 2 och i SSL. Vi är ju här för att leta talanger och du har en speciell talang med din innebandyklubb har vi förstått. Vad är det du kan göra? Jag kan såga. Man ska dra bollen fram och tillbaka i luften. Okej. Okay. Mm. Alltså den får inte ta i marken då eller? Nej. Så du spelar alltså i högsta ligan i innebandy i Sverige? Ja. Och du är 16 år? Mm. Är du yngst i hela landet typ då? Jag vet inte, tror jag. Du tror det? Kanske. Vi kanske är så att den yngsta SSL-spelaren här som ska visa sina skills för oss. Det är helt fantastiskt. Vad är ditt rekord i de här duttarna? 214. 214 gånger.
Då tycker vi väl att vi vill se lite av det här, va? Ja. Ska vi inte se vad Ida kan? Så varsågod och Zorra! Sorra lite här, jag och Jansson. Ja. Okej, Jansson, du kör ju, beredd? Jag är först som klarar från Dumla. Okej. Okej. Jag lyckades i alla fall få den åt ett håll. Nu jävlar ska det sorras. Jag fattar inte hur man ska vända riktigt. Lekningsduell, Erik mot Ida. Jävlar! Asså! Så jävla sjukt! Man tror ändå att man är ganska snabb. Ganska duktig på saker. Innebandy är inte min grej helt enkelt. Men här också. Oh. Här ska vi ställa upp och hon ska lyckas träffa den med en sån här Zorro. Zorro-skott. Ja, då står vi här med Ida Elofsson som alltså precis har vunnit VM-guld i innebandy. Hur känns det? Det känns jättebra. Ja. Hur känns det att ha avgjort finalen med det där straffmålet? Det var ju ett otroligt snyggt straffmål. Du zorrade liksom in den. Ja, det kan man inte göra på straff. Ja, tack så hemskt mycket Ida, det var jätteroligt. Jag till och med gör så. Oj, nu, det här kommer bli en framtida superkändis, ja, känner på mig. Nej, den här kommer aldrig tvätta. Oj, oj, oj. Så att det här kanske är nya YouTube-talangen då som kommer se innebandy surrande över hela landet. Ja, Patrik kanske också vill ta i hand där. För medverkan. Superkul att du var med. Ja, coolt. Bra, men då drar vi vidare till nästa stad, va? Ja. Jag vet inte vilken det är. Mot Körvårdsskogen. Har du snus eller? Ja då. Tack. Det är lugnt. Nu fan ska vi in och kampa. Jävlar!